Yes, då är vi tillbaka igen här då. Och vilken vecka vi hade förra veckan. Wow. Där satte Robin Bengtsson. Kan man lugnt säga. Och mammas. Ja, verkligen alltså. Raka vägen till final. Ja. Malou Prytz. Ja. Skitbra levererat. Ja. Det var svajigt här och där. Men låten i sig var ju faktiskt riktigt bass. Och Felix Sandman. Att ta sig till andra chans återigen för Felix. Och programmet i sig förra veckan, programledarna. Love it. Yes. Ah, riktigt fascinerat. Knyter an till själen i tävlingen, jag brukar säga, med mycket mellohistorik i det här året som är 60-årsjubileum för Melodifestivalen. Härliga comebacker som dyker upp i pausunderhållningen och ger en plats. Exakt, kanske återkommer till den. Jajamän. Men nu tar vi och sparkar igång vecka 2 med Lidl. Oh, can't wait. Nu kör vi. Nya låtar och vi har landat i Göteborg och Skandinavien för andra deltävlingen i Melodifestivalen 2020. Ah, spännande. Yes. På papper ser det ut som en fantastisk deltävling. Ja, när man ser de här artisterna som kommer delta 1-7, alltså det är ju bara intressanta namn. Men håller låtarna vad artistnamnen lovar? Får vi se. Festen på lördag inleds med en debutant i Klara Hammarström med låten Nobody. Klara Hammarström. Jag vet ju inte så mycket om henne kan jag säga. Nej, när man läser på lite så är hon ju en i familjen Hammarström på någon form av SVT-serie som inte vi har sett. Nej, vi har inte sett den. Nej. Men du har kikat lite på YouTube på det hon har gjort musikaliskt. Jag har sett lite live-klipp, klockren röst. Ja, det är fin öppning på deltävling 2, tycker jag, absolut. Det är ju svensk mellopop som faktiskt gärna glöms bort. Efter de här 3 minuterna man har hört det, absolut. Hon kan göra väldigt mycket från sig på scenen, tror jag absolut. Jag hoppas det. Hon sjunger väldigt bra. Nu har vi hört 1 minut. Det är bra, men jag kommer inte ihåg låten efteråt. Jag säger nog att det här är typ av låt som har det mycket svårare i Melodifestivalen än i självaste Eurovision Song Contest. Det här är tomgångar vi känner igen från Azerbaijan, Cypern med flera, fast i en väldigt light version vill jag nog säga. Grunden finns där, men det smäller aldrig till. Men kombinera det här sångmässigt, som du säger, håller bra, med en snygg scenshow och vi säger spännande. Spännande, snygg tjej också. Vi går vidare till låt nummer 2, där måste vi ju bara säga stoppa pressarna! Oh my god, vad händer här liksom? Ja, vad fan hände här? Ja. Var är min Torsten? Ja, nu... Team Torsten till Rotterdam. Nu. Nu är nog du den enda som tycker att Torsten Flink skulle ha varit med från första början kanske. Vi hade ett helt crew som laddade för det här med Rotterdam och Torsten. Det som har hänt med just Torsten Flink, det kan ni ju läsa själva. Grejen är att Jan Johansen från en mellanakt förra veckan tar sig raka vägen in i Mello 2020 och in i deltävling 2 i Göteborg. Torsten Flinks låt som heter Miraklernas tid. Miraklernas tid är inte förbi för Jan Johansen från pausen drar rakt in i deltagande 2 i Melodifestivalen. Det här är ju liksom precis vad Melodifestivalen behöver. En skandal och det rullar måndag, tisdag, onsdag i tidningarna med det här. Vi har lyssnat på 1-minutsklippet som ligger ute med Torsten. Men vi måste ju då i våra huvuden föreställa oss att det är Jan Johansen som gör det här. Vilket gör det aningen svårbedömt. Ja, så är det ganska omöjligt att bedöma det här. Ja, vi kan väl säga så här att han har lyft låten 3 tonaster från början och låten innehåller ett par stycken tonarshöjningar. Så att i slutet av låten är Jan Johansen i fas med var han ska ligga någonstans. Är hans egna ord på det hela. Det gillar vi ju. Ja, och Torsten pratsjunger alla Jan Malmsjö förra året väldigt mycket i den vi har hört. Och det tror jag inte Jan Johansen kommer göra. Det här kan bli spännande. För jag är inte såld på det här, absolut inte. Men det är nog för att jag har hört Torstens version. Det är klart att Jan Johansen kommer göra en bättre version utav denna låt. Det kommer nog vara godkänt på lördag, tror jag. Precis. Ja. Och efter detta då så är det ju dags för Dotter. Låten Bulletproof. Tror vi om det här då?
Att vi hade en Sia-kopia förra veckan i form av Malou Prytz. Sia har ju gjort lite avstamp även denna vecka. Och då kommer till Dotter. Alltså jag orkar inte, kan inte skriva någonting nytt. Sia, jag älskar Sia. Men Malou Prytz gjorde en väldigt bra kopia förra veckan. Ja, det gjorde hon. Det här är också en bra kopia, men det blir som... Jämför vi... Nej, det här blir blekt. Jämför man med för... Det är bra, men jag vet inte varför inte jag dansar på bordet. Dotter, mitt värmländska hjärta, gör ont. Hon är ju från Arvika. Förra gången var det här en artist som var otroligt upphåsad av press och så kallad press. Förståsigpåare, fans, och det sprack totalt. Nu återvänder hon. Det här är inte starkt. Nej. Visst, hon kan nog höja det här ett par pinsnäpp med ett jäkligt tajt och schysst nummer. Bankar ju in titeln i oss i den här låten. Återigen, lite som Klaras låt. Det här är en låt som man kanske har hört i Eurovision, men otroligt blekt och som aldrig tar sig någon vatten därifrån. Och jag tror det här kommer hamna långt ner i resultatlistan på lördag. Så pass långt ner? Yes. Oj, helt övertygad. Va? Nej. Jag är lite mer positiv, men jag är fortfarande, det är lite identitetslös låt. Alltså jag kommer inte ihåg den. Och det är inte bra. Nej. Vi går vidare. Yes! Melodi nummer 4. Då har vi comeback. Gånger 2. Gånger 2. Yes. Men... med Alvaro Estrella. Vamos amigos heter låten i år. Ja, det gör det. Ja, vad tycker vi om det här då? Ja, du, underbart att Mendes är tillbaka. Vi älskar Mendes i den här tävlingen. Och Alvaro har ju varit med också. Och på studio var ju den låten riktigt vass. Men jag vill inte vara den där som är bitter. Men det här är faktiskt inte alls vad jag hade hoppats på. Det är latino så det förslår, det är glatt och förhoppningsvis med ett bra scennummer kommer det här att lyftas många nivåer. För låten i sig är inte där, det här är inte nog effektivt, det är inte... Nej, säger jag, det är en väldigt light latino. Alltså, jag hade jättestora förhoppningar på det här. Jag gillar både Alvaro, jag gillar Mendes, jag gillar absolut Mendes sist med Everyday. Ja, det här är ingen ny Everyday. Långt ifrån. Men det är en bra låt. Men förstår du att man sitter på en liten chartersemester, har det lite i bakgrunden. Ja. Lite anonym låt. Förstår vad jag menar? Jo, jag förstår. Det är härlig låt. Ja. Men är det inte för mycket spanska i texten? Kommer kanske folk gå igång på det här? Kanske. Det är ju liksom... Eller så är det bara vi som har inte fattat det här. Kanske går vi hela Sverige igång på det. Man hade behövt vrida på ett par snäpp till. Alltså, det går för långsamt. Jag kommer inte ihåg den här låten efter 10 gångers lyssning. Nej. Jag kommer inte ihåg refrängen. Nej, jag kommer inte ens ihåg hur den går. Och det är inte ett bra tecken. Nej. För en Mendes-låt ska sitta som ett smakabang vid första lyssning. Och det gör det inte. Och inte efter 2, inte efter 3, inte efter 4. Hade förväntat mig mer. Synd. Ja, men vi rullar vidare i den här deltävlingen med nästa artist som är Linda Bengtzing. Stoppa pressarna igen, säger jag här. För Linda Bengtzing tar här med ett rekord i att vara den kvinnliga soloartisten att ställa upp 7 gånger i Melodifestivalen. Ja, men Ann-Louise var ju med förra året. Hon har väl typ deltagit 122 000 gånger. Men det är tillsammans med grupper, duettpartner, bla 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 bla. Här pratar vi soloartist. Så Linda... Och av de här 7 låtarna så heter den faktiskt i år Alla mina sorger. Och vad tycker vi om det här då? Nu blandar ni lite sorger. Det har varit väldigt happy när det kommer till Linda Bengtzing de andra åren. I och för sig killer girl, killer, I don't know. Nej, och lite kraschade förhållanden och allting där. Jag gillar det här. Egentligen skulle Linda Bengtzing kunna göra vad som helst på Melodifestivalen och jag gillar det. Men det här är faktiskt det bästa hon har gjort
sen de fyra första åren hon var med, när hon gick raka vägen till final. Nu, sen hade hon två år där hon, ja, vi pratar inte om dem. Det här är fan det bästa sen dess. Jag gillar det här. Alltså jag är så glad. Alltså det... Fast en sak. Jag trodde aldrig jag skulle säga att någonting var lite för modernt. Linda Bengtzing lite för modern Linda Bengtzing i år. För jag skulle vilja haft tillbaka den här driv. Ja, det är någon liten takt som behövdes höjas där. Men annars toppen bra. Jag tror att det kommer bli topp, topp, topp. Hit, hit, hit. Fan, nu har du byggt upp förväntningarna hos folket på den här låten. Jag älskar det. Ja, och det är jätteroligt att du kallar det här modernt. Jag sa att det var inom genren. Inom den genren, ja. Är, just för Linda Bengtzing är lite modernt. Ja, då ska jag ta ner lite på jorden utan att ta ner låten, för det här är bra. Men förväntan är det nya alla flickor, men ni inte får det. Det här vill jag nog säga är mer avskalat än en riktig turborslager, och det må vara en väldigt feg producent, och att Linda kanske har hållit tillbaka den här producenten lite i låten, för det hade behövts mer boom boom boom. Det här vill jag nog kanske mer placera i facket modernt, lite poppy dansband, och inga fel i det. Nej. Det här kan nog gå rätt så okej på lördag. Nej, jag älskar det. Vi älskar dig, Linda. Linda! Efter Linda så har vi artisten Paul Ray. Debutant i Melodifestivalen. Låten heter Talking in my sleep. ja. Okej, vad tycker du om det här då? Ja, det här är otroligt spännande. Alltså, killen är ju en stor artist. Och på det vi hör så vill jag verkligen höra 3 minuter av det här. Det börjar jäkligt vasst. Alltså, vilken röst suger tag. Min erfarenhet av Melodifestivalen och hur ni där hemma röstar säger mig att det här kommer gå väldigt bra. Ja, vad tycker du om det här då? Alltså, det här är ju ett tydligt exempel på när en Eurovision-vinnare vinner och man ser avstamp av detta året därpå. För kollar vi på Holland förra året, alltså Eurovision-vinnaren, så är det här, man hör vibbarna här på en gång. Det är väldigt avskalat, det är väldigt mycket röst som står i fokus, det är låten, det känns som att det är lite piano, man vet inte om det är piano, men alltså han kanske bara står där. Det är väldigt, väldigt avskalat, så det är väldigt en... Det var ju mer hookig, det var ju mer direkt första gången. Men då hade du hört 3 minuter, vi har hört 1 minut. Det är sant, det är sant. Så att jag håller med dig där, som jag precis skulle säga, att jag vill höra 3 minuter och det kanske lyfter till skyarna, men jag är berörd på 1 minut. Mm. Det är jag, absolut. Det här är ett varningens finger på denna. Alltså, det här är... Ray. Mm. Ja, men det är intressant. Mm. Intressant skulle jag säga. Sista artisten nu på lördag är ingen mindre än... Anna Bergendahl! Anna gjorde ju succé förra året med låten Ashes to Ashes, som blev en stor favorit här i Schlagercirkus. Vi älskade den låten. Ja, och det gjorde hela svenska folket. Ja. Varpå låten blev en av de mest spelade låtarna från hela Melodifestivalen förra året. Mm. När vi fick nys om att Anna skulle då ställa upp igen. Mm. Spännande tänkte man, men man blir ju lite så... Hon sätter ju mycket på spel med det här. Verkligen. Kingdom Come. Alltså, Anna, vad gör du med oss? Alltså? Nej men alltså, my god. Summera lite, Mattias. Jag vet inte vad jag ska säga. Vet du vad, grejen, det här sa ju jag till dig i början av året. Att gud, jag höll ju tummarna för att Smith & Tell skulle vara med i årets Melodifestival. De var inte med på presskonferensen och jag bara, hu hu hu. Men Anna Bergendahl, du ger mig precis vad jag vill ha i Mello 2020. Nej men alltså, jag har inga mer ord. Ja. Ja, och det är ju verkligen en Smith & Tell-dänga med härligt ABBA-strössel över hela här. Gud, ja. Det märks att Gesson har varit inblandad i den här Bobby Ljunggren-produktionen. Ja, Bobby. Ja, men alltså,
det här är så bra. Alltså, Ashes to Ashes, fjolårets låt, det är ju rena förspillet till vad som komma skall i Kingdom Come här nu. Jag törs säga redan nu, det här är en låt som kommer utmana om segern i Friends Arena för att Anna tar sig till final. Ja, det är då en sak som är säker på lördag. Hör det igen! Och då ska vi ta och summera detta och få ner en liten tippning, 2 till final och 2 till andra chansen. Yes, se om vi är lika överens den här veckan. Ja, det såg ju väldigt lätt ut på papper från början. Nu har vi hört låtarna, I don't know. Ja, men vi kör igång då. Ska vi jämföra? Yes, det här blir spännande att se. Förra veckan hade vi exakt identiskt. Dra med baklänges. Har vi det nu också? Nej men gud, det är till och med på rangordning. Nej men jag orkar inte. Det är vi, att vi är så överens, det tyder ju på god smak. Börja med andra chansen. Där har vi då gemensamt satt Klara Hammarström. Yes, ja. Jag tror ändå så att det här lilla dansnumret som jag förväntar mig att det här ska vara på scen kommer ta det här och skjuta ner Mendes och Alvaros till en försnöplig femteplats. Och även Dotter, tror jag. Ja, den jag tror jag kommer vara in the bort. Sen har vi ju alla våran slagerpingla Linda Bengtzing kommer att ro hem det här så pass långt som en andra chansenplats. Det tror jag verkligen. Ja, hon har inte heller något motstånd riktigt. Nej, jag hoppas den här energin som alltid Linda levererar kommer gå igenom rutan i den här låten och att ni tar er till det här på ett bra sätt och uppröstar henne till en andra chans. Final! Sen tar en finalplats. En av finalplatserna tror vi absolut att Paul Ray tar. Yes, det tror vi. Ah. Debutanten som kommer slå knock på i där hemma med en fantastisk sångröst och en låt som är väldigt spännande i det här sammanhanget. Mm, man vill ju höra mer utav det här, det är ju bara så. Det är väldigt fint, det är väldigt scenanpassat, det är väldigt mello, det är väldigt Eurovision förra året. Det är en, ja, men här. Kul debutant! Alltså. Ja, men jag tror stenhårt på detta. Bra jobbat, det här blir spännande. Så solklart i final på lördag som vi redan ordade om här i förordna när vi gick igenom låtarna. Anna Bergendahl! Så gjuten, det sa vi förra året också, men den här låten missar den final. Ja, då slutar vi med det här för att det här alltså, är final. Om inte det här går till final. Nej men alltså jag ser nästan Eurovision-publiken med flaggorna liksom stå i den här refrängen. Vi kommer bara stå där i Rotterdam. Vi kommer stå där. Vi kommer stå där med Anna. Anna, du är med i toppen i år. Precis. Tjejernas kamp, ja, det vill vi ha. Fruktansvärt kul. Ja. Ja. Bättre deltävling på papper än vad låtarna levererar på en minut skulle jag säga. Det får jag verkligen säga. Här är det mycket som andas Eurovision Song Contest fast i en alldeles för light version. Verkligen, håller med. Ja. Ska bli kul att se scennumret helt enkelt, hela numret. För vi älskar att bli positivt överraskade och det behövs på många av de här låtarna att det lyfter på scenen. Can't wait for Anna. Nej. Kingdom Come. Fy fan vad bra det är. Fy fan, nu kör vi. Ja, det gör vi. Alltså jag har Anna. Ja men alltså det enda egentligen är att när hon bara springer till finalen så kommer vi inte att höra låten på två veckor. Man måste trycka t-shirt där, det är det som är just. Ja.